hoppar i baklänges. Nej. Hoppa i och gå. Du hoppar i, gå i. Han hoppar från andra sidan, hoppar i och sen så kommer han upp där. Nej, det är kanonkula. Ta alla sidan för då syns det bättre. Ja, men jag är inte besläppt. Kan Margit dyka i? Men man ska simma alltså också. Jag kommer ju upp. Det märker du. Du kommer flyta med väskan. Du kommer flyta som en säl, Margit. Ja. Va? Du kommer flyta som en liten säl. Jag flyter skitbra. Ja. Det är ju kombinationen av, ja, när du inte har dubb då, armarbete. Och bentagen. Skulle du hålla för näsan eller? Med magen och ska jag göra det va? Kör nu Magan! Kom inte att komma under med huvudet tror jag. Kom igen nu. Ja men jag är inte visslämmen. Hur du ska göra eller om du ska göra? Va? Jo jag ska göra men jag måste lite följa med bara. Jag måste följa med. Du måste testa isstubbarna nu också. Nu behöver jag hjälp med det här, hörni tjejer. Vadå, var det först? Det var väl bättre så? Nej, det är hårdare så.